Nu är det igång, Jocke. Ja, men tjena, tjena. Mospa Jonathan här och välkomna tillbaka till en riktig video med mig och får du presentera dig här också. Ja, det är jag som är Minecraft idag. Minecraft, jag hoppas ni hör han bra. Annars får ni spetsa öronen. Exakt. Vad är det vi ska ta upp idag? Det jag vill ta upp idag. Ja. Det är på grund av att Youtube har blivit ganska konstigt. Ja. Det håller jag med om. Att det är... Ja. Ja, fortsätt. Exakt, och det vet vi inte om det är problem med flera stycken som har det, eller om det är bara du. Ja, ni kan väl kommentera under den här videon att om det är fler än jag som har det problemet just nu. Men jag har inte det problemet i alla fall än vad jag vet. Nej, så kan det ju också vara. Vissa kan ha problemet, vissa inte liksom. Exakt. Ska kolla hur mycket pins jag har. Nu måste jag svara honom också. Sådär. Nej, men så att... Vad heter det? Det är så att... sen kan inte jag ladda upp klipp ibland på YouTube. Fett konstigt tycker jag också. För att du har inte, det står inte att klippen är för långa. Vad sa du? Det står inte att klippen är för långa. Nej. Det gör det inte. För att till exempel min video när jag spelar Pokémon Go. Originalvideon var väl typ en halvtimme tror jag sa till dig, va? Ja. Mm. Då klippte jag ner den till 10 minuter 10 sekunder. Och det är inte alls för långt, kan ju jag tycka då, va? Men det tycker YouTube. Och apropå det, när den väl kom upp på YouTube, så fungerade ljudet i videon när jag gick och spelade. Men när jag pratade hördes inte. Vilket är konstigt, för att när jag spelar upp filen, alltså videon på min platta, på min iPad då, så fungerade ljudfilen både med bakgrunden, både när jag spelade och när jag pratade. Absolut. Vänta lite. Jag kan pausa inspelningen när jag vill. Utan att starta upp ett nytt. Spelar in eller? Ja, jag spelar in nu. Okej. Nej, men då har jag haft det problemet ett tag nu liksom. Och jag vet som sagt inte vad det beror på.
Nej, jag inte jag heller, tyvärr. Vad var vi? Innan jo, kom... först så är det anledningen till att jag inte kan lägga upp någonting på YouTube är då för att min YouTube håller på att krångla totalt. Och jag ber 1000 gånger om ursäkt för det, alltså, jag kan inte då för det. Så. Hur tänkte du nu? Va? Nej, jag pratar med mig själv. Ja, men vad bra, det gick. Men varför gör den det? Ja. 4 minuter och 26 sekunder tog mig att klara spelet. Vad gör du? Min rekord är på 2:26 och jag klarade inte det. Nej, nu bor jag. Lägg mig alltså. Ja, jag håller med dig. Det är lika bra här. Nej, men alltså... vad tänkte jag på? Att... anledningen till att jag som sagt inte har gjort någon klipp på YouTube är för att jag inte kan lägga upp någonting. Och det tycker vi är jättekonstigt. Jag undrar om det... Nej, jag kan lägga upp vanliga bloggar. Men jag kan inte lägga upp något spel. Ingen gaming-klippning. Spel. Men då kanske ni tänker så här. Men har du någon musik som du inte har rättigheterna till? Nej, det är så. Jag använder musik som jag inte äger, men jag brukar alltid skriva i beskrivningen att, ja, att det inte är jag som äger musiken. Ja, men hur får göra? Ibland kollar jag på nätet efter sådana här royalty-free music. Mm. Utan att jag ska behöva betala för musiken. Om jag gör någon blogg så kanske jag vill ha någon bakgrundsmusik till exempel. Ja. Och då ser jag till att jag slipper betala. Det var inte här jag skulle gå på. Exakt. Jag vet inte vad det är med YouTube då. Nej. Det är jätte... Jag har ju ingen. Det är lite underligt. Försöker YouTube påstå att jag inte har något internet på telefonen när jag ändå har det. Vad beror det på? Vet ni vad det beror på? Ska ni gärna säga det i kommentaren för kommentarsfältet? För att jag har kollat allting med min internetuppkoppling och min internetleverantör. Och de säger att det inte ska vara något problem. Jo, jag vet inte om ni har fått något sånt här samtal förut, men jag har fått det däremot. Ifrån ett telefonnummer, som jag nu tänker tala om för er så att ni inte svarar på det telefonnumret. Det telefonnumret är alltså 076-692-0834. Du kan väl skriva det, Jonte? Ja, du, jag kan skriva upp det någonstans i klippet här. Så kan ni pausa det. Jag ska bara komma ihåg själv vad det var för nummer. Har du pausat eller? Nej, nu har jag inte pausat. Nej, de kan pausa och skriva in numret. Ni kan typ ta det på icke... Som sagt, jag använder mig av Truecaller. Och hashtag vi inte sponsrade av Truecaller nu. Men jag använder som sagt Truecaller. Och det telefonnumret, som sagt, enligt Truecaller så är det telefonnumret någon... snubbe eller tjej eller whatsoever som håller på och ringer som kallas My Loan, mitt lån. Det låter bra. Det numret, svara inte på det numret för det blir jättedyrt. Jag får lov att byta ett nummer sen. Okej. Okay. Bara så att ni vet om det liksom. Jag sitter och viskar här. Oj. Ja, du, det här var väldigt viktiga information, vad jag vet.
Nej, så att det vi undrar om det är fler som har blivit drabbade av det här. För vi tycker att det är jättekonstigt. Ja, absolut. Verkligen, jättekonstigt. Så jag har inte haft det problemet tidigare. Och jag har inte haft problemet överhuvudtaget. Men det finns säkert fler som har problem med det. Men kom nu fisk, kom nu fisk. Ja, men ni kan väl gärna tala om för oss om det är. Prenumerera på våra kanaler och så hörs vi. Ja.